börsuppgång i korten trots stress på Wall Street igår, och så undrar vi vad blankarna ser i Bone Support. Där har siffrorna kommit nu. Varmt välkomna till Börsfrukost. Det är tisdagen den 24 februari och jag säger varmt välkommen till EFNs analytiker Elinor Bäcket. Tack! Du, det var ju tydligen nedsälj på Wall Street igår. Tullar och AI satte press. IBM var det tydligaste offret. Aktien föll tvåsiffrigt efter att Anthropic presenterat nya programmeringsfunktioner för sin produkt Claude. Och det var ju väldigt breda nedgångar vi såg. Ja, S&P 500 var väl ner ungefär 1%. Och som du säger, det var lite liksom stora rörelser av lite olika anledningar. Men som sagt, fortsatt tulloro, fortsatt AI-oro. Så mycket av det som vi sett innan helt enkelt. Man kan också säga att det var ett högre guldpris. Silver fortsatte stiga och vi har ett oljepris som faktiskt är kring halvårshögst här på $72 fatet. Men det som jag tycker kanske, och vi kan även säga att Eli Lilly steg 5%. Det var en följd av att Novo Nordisk gick ju ner över 16% igår på den här studiemissen som jag tror få har missat. Man kan tycka att det är en stor nedgång. Verkligen, 16% på en dag. Det är inte, alltså, vi har ju pratat om att man kan se stora nedgångar i enskilda bolag på liksom olika rapportmissar. Det har vi verkligen sett. Men 16% på en studiemiss känns ju extremt. Ja, men det är faktiskt inte den största nedgången den här månaden, utan den har faktiskt i februari också gått ner 17% igång. Så att man kan undra hur dåligt kan det bli, och vi har även en del då rekförändringar efter det här, vilket man ju kanske var att vänta. Men fortsatt tufft då, men Eli Lilly, den ena stöd, den andra spröt som man brukar säga. Jag ska också nämna att flygbolagen har det tufft, det är snöväder i USA, men det som man faktiskt, som jag tycker definitivt är mer värt att liksom stanna upp vid lite och som jag gärna tittar vidare på framöver, det är ju att faktiskt finanssektorn hade det rätt tufft med även storbankerna då. Hade nedgångar kring 3-4%. Och ja, vad beror det här på? Jo, det började redan i förra veckan. Det började redan innan dess. Men man kan säga att det stökade till lite extra i förra veckan. Och händelseförloppet har väl lite eskalerat här. Det är ett bolag som heter Blue Owl som inom private credit. Och private credit-marknaden har ju seglat upp som lite av den här kanariefågeln i gruvan, som lite slitet uttryck. Men det handlar helt enkelt om att man oroar sig för det här är någonting så ovanligt som att fonderna faktiskt får ta ut pengar, de är väldigt stora inom retail, och uppköp av de här tillgångarna i fonderna gör att man liksom stressade hela marknaden. Vi såg även American Express gå ner, och de andra fondbolag och de här privata bolagen gick ner. Men även då storbankerna. Alltså. Så det kanske man ska titta lite extra på och känna sig lite orolig över. Desto mindre oroande verkar det vara för Stockholmsbörsen som ändå ser ut att gå upp nu. Ja, men det är väldigt spännande. Jag vill också lyfta betaljätten PayPal som steg igår på rykten om uppköp. Men över då till Stockholmsbörsen, medicinteknikbolaget Bone Support. Där fick vi siffror redan i januari. Nu får vi hela rapporten. Ser ut att vara i linje med vad man presenterade. Ja, precis. Så det var ju ganska odramatiskt på det viset. Däremot, och det blir tydligt att man bekräftar sina tillväxtmål. Att man uppfyller dem. För 2025 var det förra året. Det som däremot då var lite överraskande och lite bättre än förväntat, det var rörelseresultatet. Det var ju lite ifrågasatt att man gick ut här och försökte lugna marknaden. Ja, man sa att det fanns mycket frågetecken, att de fick väldigt mycket frågor, och det var därför man ville lugna marknaden. Aktien rusade ju 18% på det här. Ja, precis. Och även lite mer även dagen efter. Den uppgången är snudd på utraderad nu. Så
den initiala effekten blev vad man ville, men kanske inte lite på... Nu då så har den liksom effekten helt enkelt avtagit. Så det ska bli spännande att se hur den öppnar upp idag. Men lite bättre rörelseresultat än väntat, något sämre på sista raden. Och vi ska också säga att blankningen har stigit. Ja, här ser vi hur det är en svagt markerad linje när man gick ut med de preliminära siffrorna i den här grafen, och sedan dess kan vi se att blankningen har ökat i det här bolaget. Så det blir spännande att se vad som sker där idag. Det vi i alla fall kan se är att aktien initialt handlades upp 4-5%. Nu några sekunder in så handlas den i sidled på en börs som är avvaktande. Det som... Den har gått ner, den har nästan halverat på ett år, ska vi säga. Ja. Så att det finns mycket i den aktien att titta på, och man ser att den handlas neråt så här initialt. Det som ser ut att rusa 12% i starten, det är kontraktstillverkaren Hansa som också har kommit med rapport nu under morgonen. Man förbättrar lönsamheten, EBITDA-resultatet landar på 135 miljoner kronor, att jämföra med 74 miljoner under motsvarande period 2024. Ja, man växer organiskt 10% får man väl säga, är imponerande. Och nettoomsättning plus 40%, som man har gjort en del förvärv. Och det som är riktigt starkt, det får man säga att man ökar då rörelsemarginalen kraftigt från 6,7 till 9%. Och det här är en kontraktstillverkare som har stigit 65% på börsen på ett år. Så innan dagens öppning. Så fortsatt riktigt bra från Hansa då, helt enkelt. Ja, nej men riktigt bra från Hansa, och det ser också ut att belönas på börsen. BONESUPPORT fortsätter ner ungefär 5%, och sen så har vi ju en del andra rörelser också på börsen den här dagen. Noterar att Novo Nordisk fortsätter tappa idag, ner 3%. Viaplay rusar tvåsiffrigt 10%. Där kan vi säga att deras vd har dubblat sitt aktieinnehav. Så nu har han köpt aktier för nästan 12 miljoner kronor. Precis. Sinch svagt upp på att man återupptar återköp. Och Mandatum, finska Mandatum, där går den aktien går ner 8%, och det var en stor försäljning med en 7% rabatt. Ja, exakt. Det är ju riskkapitalbolaget Altor som har sålt aktier för 2,5 miljard kronor. Kanske väntat att man säljer, men en rabatt är en rabatt. Ja, precis. Så en nedgång där helt enkelt. Ja, till och med lite mer då, 10%. Nu har vi också fått ett avslut i Hansa upp 10% på den rapporten. Och det är inte bara, vi har pratat ganska mycket om USA här i starten av programmet, men jag tänker att vi ändå ska återvända dit, för där har ju dagen inte ens börjat, och det är ganska mycket som sker där i eftermiddag som jag tänker kan få påverkan på både konsument och på börs. Ja, precis. Vi får konsumentrapporter bland annat från Home Depot i eftermiddag, och dessutom så kommer en konsumentsiffra, alltså konsumentförtroende, 4:00 svensk tid, och som om man har gått minne så kommer man ihåg att januarisiffran, den var den sämsta sedan 2014. Så att det är ju verkligen något att hålla utkik efter, eftersom att det är någonting som har för betydelse för globalt. Vi behöver att den amerikanska konsumenten inte klappar upp fullständigt. Och en del av det här, det är inflationsoro, det är de här alltså man har... Det är stökigt, man har, vad ska man säga, man känner oro inför framtiden, och då skulle faktiskt det här State of the Union-talet som Donald Trump kommer att hålla kanske då ha lite, vad ska man säga,
påverkan på även det. Ja, men det blir mycket spännande att höra vad han har att säga. Det har ju hänt mycket i USA de senaste dagarna och inte minst har ju Donald Trump verkligen rört om i grytan än en gång. Så vi får se om det här talet, vilken riktning det tar. Men jag gissar att ordet tull kommer att nämnas åtminstone en gång. Det får vi ändå förutsätta att det är. Kanske även inflation. Ja. Stort tack Elinor för att du har varit med den här morgonen. Börslunch 11.45 också kvar på agendan idag och då Donald Trumps State of the Union-tal hålls ikväll i natt svensk tid. Så mer om det i börsfrukost i morgon ska jag säga. Och med det så säger vi tack för nu. Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.